The outside, Ovechkin, he scores! Tja, välkomna till en helt ny video här på kanalen. Idag så sitter vi i NHL. Och vi är faktiskt på väg in i en match. Jag är faktiskt... En lite sjuk grej som inte jag tänkt på. Det var bara en sån tanke jag fick nu i efterhand. Att det har gått typ en månad och jag har inte spelat en enda hutt-match på video. Det är det enda, alltså, jag vet inte varför. Det har bara blivit så. Jag vet inte varför, men jag vinner alltid typ första tech. Alltid första tech. Och sen så gör jag alltid en dåligt pass. Bara en fråga. Alltså, ni kan skriva i kommentarer vad ni tycker om updaten. Jag tycker den är relativt skön. Jag tycker den är... Det går att styra backarna, känner man mycket mer. Jag känner även av det här att man kan göra mer. Alltså, jag gillar det bara. Så här, första matchen man känner så här, första matchen när man kommer in i efter updaten, då känner man bara vad har hänt? Nu har de förstört den väl. Men vänta. Oh, vi får in den på den jävla vänster. Alltså, vad är det där för mål? Det är inte snyggt. Det är inte snyggt någonstans. Vi får in en typ riktigt turlig five hole där, alltså. Shit. Okej, okay, men det, vi tar ledningen. Det är fett nice. Vi kan fortsätta. Tycker vi ändå kom ut ganska bra där. Nu ska ni även få se hur mina silvers står sig i matchen. Och ni kommer se att jag spelar med tre linor. Tre forwards. Tre kedjor fram. Och sen kör jag alla backbar. Den är så nära på att få komma fram till Kadri där. Han kommer släppa ut dem på kant. Nej, han är sån här som vill slösa tid. Okej, men slösa tiden du. Jag bryr mig inte. Det är du som ligger under. Okej, ska se vad han håller på med. Jag vet inte fasen. Alltså, sånt här tycker jag bara är... Det enda han vill... Hans taktik här... Det är att han vill att mina spelare ska komma upp på han. Så att han kan... alltså, använda sin fart. Och åka neråt. Jag bryr mig inte att jag har powerplay. Så exakt när han kommer ut... Så sätter han den. Jag... Det var en väldigt dålig plan, om jag ska vara ärlig, för den var ju ganska i... Alltså, det har varit så kul om jag kom upp och gjorde mål där. Alltså, hade det inte varit askul om man kommer upp och gör mål direkt. När han har stått bakom mål och varit lite feg, liksom. Anelöp. Segin. Ah, Clark missar den där. Klingberg. Oh, vi får in den igenom. Nu är silver killen ute. Alltså, ni ska se hur den här linan kan köta. Om jag får en sån där riktigt god... vad heter det? En riktigt god... Ett riktigt... Gött byte med dem. Alltså, då kommer ni att se hur de här kan kämpa. Alltså, de här, de må vara silvers, men alltså, det är någonting speciellt med silvers. Alltså, jag vet inte vad det är. De är helt sjuka ibland. Ibland kan de bara komma in och verkligen ta över en match. Hallå, August. Thank you. August är ju den sämsta spelaren jag har. Men... Ja, jag vill ha han för att jag tycker det är kul att ha han. Hur kan det bli offside där? Jag tar så här deras pucken och åker ut igen. Ja, den var ju lite weird. Alltså, det är någonting jag har faktiskt bara tänkt på. Hur NHL har tänkt med offside. För ibland så är jag helt ensam på blå linjen. Och åker över. Pucken kommer in före. Helt, alltså det är... Alltså, jag gör ingenting fel.
Men ändå så blåser de offside. Det är liksom så här. Jag tycker det är... Ibland är det konstigt med offsiden. Men... Kopitar. Du, jag klickade. Men det blev en delay eller någonting. För att alltså... Den går jag om. Okej. Ska vi göra samma taktik som han eller? Stå bakom målet och vänta eller? Vänta, vi får se. Det här kan, alltså jag... jag vill se vad han gör. Okej, ta den då. Ska se. Du kommer passa där. Alltså jag läser dig, mannen. Jag har läst dig. Det är du som powerplay, det är du som tappar tiden. Det är du som behöver målet. Bam. Alltså det här då. Det där vet du fasen. Varför står ingen framför mål? Varför står ingen spelare framför mål? Är det inte det, exakt det som NHL säger att de ska ha fixat? Att backarna ska vara kvar. För att någon jäkla stans så var mina backar... Alltså det, jag vet att jag tog Hedman och tog upp han. Men Karlsson eller Klingberg eller vem där? Han är ju i Gällivare eller någonstans för att jag ser inte han på plan. Ja, den sög. Den sög. Okej, det är bara att ta andra perioden och jag försöker skapa någonting. Det är också, jag ska säga det redan nu, det är min första match idag. Och jag är alltid sämst om typ första perioden eller första perioden och in på halva andra. Det är i tredje jag väl börjar komma igång, men man vet aldrig. Jag kanske kan vara en katastrof i tredje. Vi får se. Och han kanske kan bli världsbäst. Från ingenstans, det vet man ju inte heller. Alltså hur klarar du dig därifrån? Okej, blir lite fokuserad ibland, men då är det så. Hallå, du! Det är en... Jag måste säga det, du. Det finns en grej. Jag måste gnälla om mig lite, känner jag. Men det finns en grej. När man... man kan trycka på passknappen, men ingenting händer. Seriöst. Ingenting händer. Där, när jag fick pucken med... Till Karlsson. Så tryckte jag på pass. Men absolut ingenting hände som ni såg. Ingenting. Klinger. Klinger, klinger, klinger. Kling, klinger. Lägg tillbaka. Vi börjar om med Ahnelöv. Nu ska ni se Ahnelöv skills här. Ahnelöv till Barkov. Barkov. Klinger. Den är riktigt läskig den där. Ahnelöv. Okej. Vet du vad vi... Jag tappar den. Va? Han har ju dess pucken. Han har ju dess pucken. Kolla, Ahnelöv. Trycker till han. Perfekt, exakt så. Det är det Ahnelöv är till för. Han är till där för att trycka till dem. Det är det jag använder silverkörna till. Nackdelen är att de är ju lite sämre på att träffa, men om man är riktigt säker på tacklingar, jag är inte speciellt säker. Du tror också, mannen. Va? Jag går ju, trycker i. Han ska ta tag i den där spelaren. Han ska ta tag i han. Jag vill se en replay, alltså på riktigt. Vad händer nu då? Var det någon? Nej, okej, det är lugnt. Alltså jag undrar på riktigt. Varför? Är det Klingberg jag är? Vem är det?
Jo, jag klimmar. Kolla, jag åker. Jag trycker i. Det han ska göra, det är att han ska så här, gå in i modet att hålla fast. Alltså, de där tycker jag är buggiga. De är riktigt buggiga. På riktigt. Jag vet inte. Det här kommer vara en gnäll video, känner jag. Jag känner att jag gnäller av allting om NHL. Oh man. Vi åker. Clark. Ursäkta! Men varför får du pucken? Och sen är han ett svin och står bakom målet för att han är feg. Alltså, jag hoppas jag får in ett riktigt så här skitmål på honom. För det jag tycker han förtjänar lite. Det har varit lite så här. Jag tycker det är kaxigt när man ska stå bakom målet och tro att man är bäst på spelet. Fast i själva verket har man knappt en 2 minuter i ambassad. Ska vi se här. Du är ganska... Han är ju lättläst då. Man. Main. Okej, ska du stanna här bakom mål eller? Alltså snart kommer jag ta en tripp in på han där. Där var han död. Och så byter de. Alltså det där är det värsta jag vet. Varför får inte mina spelare ta på den? Vad... Såg någon precis vad som hände? Såg någon det där? Vad händer med det här spelet ibland? Jag åker i varje passningsväg. Varje. Min spelare skiter i pucken. De har gett upp på livet. Men. Alltså du, det här är inte kul mer. Jag ångrar det där. Jag sa innan. Om att jag tycker det är väldigt kul. Oh man. Det är skittråkigt helt plötsligt. Och speciellt när man möter såna här spelare som... Oh man, vilket lag. Trevligt. Jag tror att de kommer vinna. Alltså, kan jag bara få... Du... Ge fasen i det där. Det laggar skitmycket för mig nu, känner jag. Alltså det är sån delay på grejen. Alltså kan vi ta en sekund om det här spelet och bara låta dem göra om det här spelet. Ladda upp det 2025 eller någonting, jag vet det fasen. Det är därför jag menar, varför? De här 3 målen han har gjort på mig. Inget av dem ska vara mål. Det kanske är första. Det första, det är fair. Det enda som är, det är bara... Jag kan ge han första målet. Men det andra målet... Ja, tack. Va? Fick han inte utvisning för den där? Okej, han fuskar också. Var det för... Raket i krysset på riktigt. Ekman, thank you. Jag chansade. Jag brukar aldrig skjuta ifrån det läget, men okej, nu kommer det ett mål här, va. Yes, man kan det här spelet för mycket. Det spelar ingen roll. Du kan kämpa i 7 år med att få ett mål. Men så fort du har gjort målet, då kommer ett mål bakåt. Alltså, det spelar ingen roll. Jag har lärt mig, fast att du är med på att det kommer komma ett mål. Det går inte att försvara sig. Det går inte, jag vet inte vad det är. Kan ni gärna skriva i kommentaren om det är så för er också. Men så fort, som ni såg nu, jag har ändå försökt hur länge som helst att få det där målet. När jag väl får in det med Ekman, så händer ett sånt där skitmål. Alltså...
Kan ni gärna skriva i kommentarerna? På riktigt, skriv i kommentarerna. Jag vill gärna veta. Jag vill gärna veta. Men jag ska starta om kameran så syns vi inne i tredje perioden. Så där då. Då är vi inne i tredje perioden. Och vi ska försöka vända det här på något vänster. Jag har ingen aning hur vi ska göra det. Alltså, vad är det för fel på spelet? På riktigt, jag... Alltså, jag vet inte fan vad som händer just nu. Om jag ska vara helt ärlig. Sitt ner. Sitt ner. Tack. Att den där går in. Jag visste inte vad jag skulle göra. Jag tänkte först att göra en... Datsuk-flip, men jag kände han var, jag såg målvakten var för väldigt långt ut, så att det är bara risk att göra den. Och varför går inte den in då? Det är så här, ibland i det här spelet så får man 100% lägen och de går inte in, men hans lägen som är typ 0%, de går in. Alltså, jag förstår inte. Jag gillar och de här matcherna när det faktiskt är ärligt. Alltså, då tycker jag nog, eller faktiskt, då är det kul på riktigt. Men det är för få. Det är väldigt få gånger det är så pass ärligt. Jag tycker NHL är typ mer slumpvist än ärligt. Det spelar ingen roll om du är bra i så matcher. Du kommer att förlora. Alltså, du... Sitt ner! Thank you! Nu kommer vi. Nu kommer vi. Tack. Åh. Oh. Jag känner bara att... Jag skulle ha vunnit den här matchen i vilket fall som helst. Men jag kommer att förlora den. Så... Oddsen på att jag vinner, vad sätter vi dem på? De är väldigt höga odds på mig att jag vinner den här, för att så som matchen har varit speglat hittills, jag har haft en stor del av matchen. Oh, vi tar oss ju runt. Jag har ju anpassat, men inget händer. Typiskt NHL, yay. Om jag hade fått utvisning för den där, då vet jag inte vad jag hade gjort. Åh, oh, den där är så snygg. Så man, du har de största skenorna på isen, alltså. Och så mitten. Johansson. Droppet. Åh, Kadri. Håll den borta. Åh, men. Alltså, nu. Jag känner att han har hans svett. Han har det. Första funkar alltid. Eller i stort sett. Den funkar ofta, vi har väntat. Oh man, thank you. Tack för den. Det förtjänar vi. Tycker jag ändå. Oh, ursäkta, hur hittar du den passen? Oh man, okej. Okay. Jag skojar bara, vi kommer inte leda. Släpper ut den där. Obi, ska vi dra ett slagskott? Första. Okej, okay, han missar ju målet till... Gällivare. Okej, vänta, jag gör en sån här. Och jag vill inte tappa pucken. Efter sargen. Mitten. Karlsson, Datsuk. Varför? Jag hatar det här spelet. ibland alltså. Men det är så snyggt. Jag gör allt rätt. Förutom att den här lite för tidig. Den är för tidig. Hallå du, Karlsson, vad gör du? Åh, men tack Vasilevski. Men the Russian boy. He save us. Och Clark. Silver guys. Gör det. Bort det. Silver. Kolla. Vad gör de? De gör det de ska.
De ska vara inne och vara riktigt jäkla... Alltså, de är som iglar. Det är det ordet jag har saknat hela tiden när jag vill beskriva dem. Det är ett gräv... Alltså, tänk... Det här är mutant, alltså. Det här är en mutantkedja. Tänk att du blandar ihop en grävling med iglar, alltså på riktigt. De är... När de är som bäst, då är de grävlingar och iglar. Okej. Okay. Gå ner här. Vi försöker slösa lite tid nu. Han förtjänar det. Okej, okay, vi måste vara lite. Okej, okay, vad ska du göra nu då? Det är ju inte som att du kommer... Få in den därifrån. Tänk om han har fått in det. Åh, oh, man. Det har dock varit fett kul. Okej, okay, det har varit kul bara för att vi vinner. Det är ju alltid så att vad man än säger så kommer jag alltid vara sämst i tek. Jag tänkte att jag skulle bara trampa där och se vad som händer. Alltså du... Så drar vi en icing. Ah. Okej, okay, gött. Det är NHL. Det är 100% möjligt att han ska kunna kvittera. Kanske till och med vända det här. Med 34 sekunder kvar. Men jag kommer ta ut vinsten. Jag kommer ta ut vinsten. Kalla mig dum i huvudet. Kalla mig någonting. Men jag har vunnit den här matchen. Jo. Om han vänder den här. Då är det fan sjukt. Åh, vilken block. Blocken. Nu då. Men varför gör du inte dansuk? Ja. Oh, det är så weird det här spelet. Hoppas du gillar videon. Idag blev det en enkel match. Det var bara det vi skulle göra. Vi skulle in, spela en match. Det var allt vi skulle göra idag. Så hoppas du gillar videon. Tycker gärna på tumme upp. Skriv även en kommentar. Prenumerera om inte du gör det. Följ mig på Instagram och Twitter. Så du inte missar något. Så ses vi i nästa video. Ha det gött. Hallå. Mm-hmm.